I like it. Go for it. När jag kom hem från Gärdet så tog jag mig en knurr. För strupen den, kläderna var våta och strupen den var knör. Men då tänkte jag som så att det är bäst att glöta på. För strupen torkar fortare än kläderna gör ändå. Ja, då tänkte jag som så att det är bäst att glöta på. För strupen torkar fortare än kläderna gör ändå. Hey. You want the translation? No. No.